det var det som var på väg, men du var... Du vet att jag är så jävla känd. Din mamma, hon gillar ost med gröngurka. Det här var skönt. Jag hatar det. Min trädgård. Håll med. Hatar dig. Hålla med. Jag hatar dig. Mitt mål här i livet, det är att fisa med. Mitt mål här i livet, det var en granne. Får jag äta på dig? Får jag äta på dig?